a round robin match in the middle for the town, Silo, Harry Clasbeer. Matchen gör sig klara, som är sista matchen, är David Hark från Södermalm och Charlin mot Kalle Isaier, Stockholm Bushu Kung Fu. Gör sig klara för match efter denna pågående. Du måste hamna innanför. Thank you.
Vinnare är Blå. Vinnare